Då är vi i Helsingborg idag. Idag har vi testat två stycken nya dofter. Armani Code Colonia och YSL Wildlife. Det är två stycken relativt nya dofter. Och vårt uppdrag här är att gå runt och fråga lite tjejer och se vad de tycker om de här. Så de kan ge ett omdöme om dem. Så häng på! Då börjar vi med den första. Armani Code Colonia heter den. Mm. Vad säger ni? Rent så. Det luktar manligt. Ja, manligt, stark. Ja. Starkt, alltså inte för starkt. Men nej, men det luktar rikligt. Rikligt, ja. Ja, men det är bra. Rikligt, ja. Okej, då kör vi nästa. YSL Wildlife. Ja, den gillar jag med. Den var med typ... Mm. Den var typ lite mildare. Lite mildare. Den var väldigt stark. Ja. Okej, ni gillar den mer, ja. Mm. Intressant. Så YSL vinner här då. Ja. Mm. Om ni ska ge den ett omdöme mellan 1 och 10, vad skulle ni säga där då? 9. Ja. 9 på den här YSL då? Ja, då säger 9. Okej. Ja, men då ser vi. Då är YSL vinnare här. Vi börjar med den första. Det är Armani Code Colonia heter den här. Det är en version av klassikern Armani Code. Ljuvlig. Den tyckte du mycket? Ja, den gillar jag. Ja. Den här känns stabil och trygg och... Väldigt manlig. Ja, väldigt manlig, ja. Mm. Nummer 2, YSL Live. Det är lite för mycket... Live. Nej, det är inte alls samma känsla. Nej, är den lite för söt, för feminin tycker du? Det tycker jag. Den för mig är mycket mer manlig. Det den är mer manlig. Det finns en djuphet i den. Ja, den är lite mer... Skulle den kunna... Mer sträv. Det skulle kunna funka för en kvinna, tänker jag. Jag känner att den är så pass feminin. Ja. Så den hade du föredrat på en man, om man är Code. Alla dagar i veckan. Ja. Mm. Och om du skulle ranka den från 1 till 10, vad hade du gett för betyg på om man är Code Colonia? Alltså det är ju en det kan vara en 10. Det kan vara en 10, så 9,5 ja, i alla fall. Ja, vi är där uppe och Peter, absolut. Det är superbra. 9,5-10 för Armani Code Colonia. Bara med den här va? Nej. Ja. Det var okej eller? Ja. Okay. Och sen har vi nummer 2. Det är en YSL. Mm-hmm. Och denna första var Armani Code. Colonia heter den. Mm-hmm. Känner du igen Armani Code? Ja. Ja. Vilken gillar du bäst av dessa? Vill du lyfta igen? Ja. Armani Code och YSL Y Live. Den var lite mer kryptig. Armani Code, ja. Var den lite mer manlig än den andra, ja, eller? Ja, det tycker jag. Ja. Vad hade du velat ge denna för ett omdöme mellan 1 och 10 från kille? 7-8 någonting, 7,5 kanske? Ja. 7,5 för Armani Code Colonia. Då börjar vi med Armani Code här. Ja. Rent spontant sådär, vad tycker ni? Bara en! Den var god. Ja. Ja. Vi kör nästa. Ja. YSL är det här. Den är lite annorlunda. Ja, den är lite mer tjej typ. Ja. Ja, det är många som har sagt det också. Lite mer åt det feminina hållet. Lite mer manlig, lite mer så. Ja. Så om ni skulle välja en, vilken har ni valt då? Ja, den första. Första. Om ni ska ge ett omdöme det här då, mellan 1 och 10. Om ni jämför med andra härdofter som ni har doftat på tidigare. Vad har ni gett den här då? En 10. En 10? Ni tyckte den var så god? Alltså. Ja. Då börjar vi med den första, Armani Code Colonia. Ja. Titta på den, så vad du tycker. Ja, men den luktar väldigt fräsch. Den var fräsch. Den var fräsch. Passar på en kille. Ja, citron lite tyckte jag. Lite citron i den. Kanske hade fel där, men ja. Nej, men det är inte rätt. Toner av citron i den. Och den här tycker jag är lite mer manlig. Den tyckte du var mer manlig? Det är YSL Live. Ja, det tycker jag. Live. Ja, eller så. Jag kanske bara känner igen den, jag vet inte. Okej, okay, så denna tyckte du bäst om? Ja. YSL, för den var lite mer manlig. Hade passat bättre på en kille än Armani. Ja. Och om du skulle ge ett utlåtande från 1 till 10 på denna, vad hade du valt? En 8 ändå. En 8? Mm. 8 av 10 för YSL Wildlife. Då har vi en första, den är Armani Code Colonia heter den. Okej. Okay. Du doftar på den. Ja, vad tycker du? Det luktar gott. Det luktar gott, ja. Okej. Okay. Ja. Gott bara, inget mer sådär liksom. Det luktar väldigt fräscht. Fräscht, ja. Många har sagt den är maskulin. Håller du med om det? Jo, det är det. Ja. Då är den andra här, YSL Wildlife heter den. Den var lite mer typ söt eller fruktig, men ändå fräsch. Ja, okej. Okay. Men ändå fräsch, ja. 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 Vilken vinner av de här två? Armani Code och YSL? Den första, Armani. Den första vinner, okej. Okay.
Om du skulle ge ett omdöme, 1-10, vad har du gett den första då? Gett... Vi jämför med andra härdofter också. 8 av 10. 8 av 10, många som sagt det också. Ja, ja. Men det vet vi, tack så jättemycket. Ja, tack. Armani Code, då får du börja lukta där. Mm. Ja. Mm. Friskt och gott. Ja, friskt och gott. Lite klassisk. Ja, klassisk. Men inte okay. Tungt alltså. Nej. YSL. Wildlife. Väldigt svag, tyckte jag. Intetsägande. Ja. Intetsägande? Ja, jag tycker inte att han ska lukta sig. Är den första luktar jag bättre, den första. Ja. Mm. Armani Code vinner. Ja. Om ni ska ge ett omdöme, 1-10, Armani Code, Colonia. 8. 7. Mm. Den första här, det är Armani Code Colonia. Du får dofta på den. Mm. Ja. Vad tycker ni? Den luktar jättegott. Ja. Den var god? Ja. Okej. Okay. Vad skulle ni säga liksom, rent spontant så om den? Liksom? Alltså jag tyckte den luktar väldigt manligt. Men det luktar den manliga doften, jag gillar inte så kryddigt. Inte så kryddigt, du vill ha mer kryddigt? Inte för. Nej, jag vill inte ha kryddigt. Inte ha kryddigt, okej. Okay, nej, det vill inte för starkt. Nej, ibland det var lagom. Ja, det är ju så, wildlife. Mm. De är relativt nya på den här. Den där tyckte jag luktar lite mer... Ja, den här hade typ jag kunnat ta på mig. Var det lite feminin? Alltså, ja, den här är mer det jag föredrar. Ja. Så luktar min pappa typ. Ja, okej. Okay. Jag antar att YSL går helt bort, ja. Men Armani Code, vad har ni gett? Ett omdöme mellan 1 och 10? Det är lite man 8. 8? Ja. Då börjar vi den första. Yes. Armani Code heter den här. Mm. Mm. Rent spontant sådär. Jo, den var god. Den var god, ja. Då kör vi andra. YSL, Wildlife heter den här. Mm. Mm. Säger du om den? Den känns lite mer tjej. Den var det, lite, lite feminin sådär i sin framtid. Eller? Ja. Jo, men det har vi hört tidigare också. Ja, så då är det helt rätt där. Men om du ska välja här nu då? Alltså det behöver inte vara... Den första. Ja. Om du skulle ge ett betyg mellan 1 och 10 på den? 8. Men 8 ändå alltså. Ja. Börja med första. Armani Code. Colonia heter den. Jag har luktat på den förr. Du har luktat på den förr? Ja. Okej. Okay. Vad tycker du rent spontant om den? Den är jättegod. Du tycker den är god? Ja. Den passar de flesta tycker jag. Ja. Faktiskt. Den har, vad har den för liksom egenskaper tycker du? Alltså är det, vad ser du för typ av man som bär den? En man som har pondus. Pondus, ja. Mm. Vad är det för någon? YSL, Wildlife heter den. Okej. Okay. Ja. Det var lite mjukare i doften. Ja. Lite mildare. Ja. Många har sagt att den är lite feminin. Ja. Tycker du det eller? Lite vaniljaktig, ja lite feminin. Lite feminin. Så vaniljaktig, ja. Okej. Okay. Men vilken vinner här då? Armani Code. Armani Code vinner. Ja. Om du skulle ge ett omdöme då med 1 och 10 på Armani Code, vad hade du sagt då? Alltså den får ganska högt betyg, så den får faktiskt, av 10 får den en 8. En 8? Så det är en stark 8. Mm. Armani Code. Mm-hmm. Ja. Vad tycker du då, rent spontant sådär? Den är liksom gott, den är inte för stark. Inte för stark? Nej, den är liksom lagom. Då kommer tvåan här i cell. Den första var nu godare. Den första var nu, ja. Ja. Ja, den, ja. Vad säger, varför? Den första var nog mindre söt. Ja. Ja. Ja, det kan nog stämma där. Ja. Ja. Armani Code Colonia vinner där då. Om du ska ge ett omdöme mellan 1 och 10 på den? 8. 8? Okej, okay. Ja. Okej, då var vi tillbaka från Helsingborg och vi frågade tjejerna i stan och runt omkring vad de tyckte om Armani Code versus YSL Wildlife. Och denna gången så var det en solklar vinnare också. De flesta tjejerna gillade Armani Code Colonia mycket bättre än YSL-parfymen. De flesta tyckte YSL var lite feminin. Det var de reaktionerna vi fick höra allt som oftast. Ja, söt. Och feminin. Ja. Och de tyckte Armani Coden var mer maskulin och hade passat bättre på en kille än YSL-parfymen. Och vi skulle väl säga att vi håller med de flesta. Att vi tycker också Armani Code Colonia var den bättre av de här två. Den har ju sitt ursprung i den klassiska Armani Code. Mm. Så detta är ett flanker från den helt enkelt. Den har ju varit med väldigt länge. Så det är en väldigt igenkänningsfull doft eller vad man säger. Många känner igen dem från sina... föräldrar, sin pappa som någon nämnde till exempel. Mm. Så den är väldigt familjär för många tjejer. Vilket gör att de har oftast en positiv reaktion när de luktar på den. Ja, precis.
priset på den här då ligger runt, ja det finns i 125 ml flaska till exempel, och den går på 1 och 2 tror jag det var, något sånt här. Ja. Longevityn är väl kanske inte jättebra, men så att om man ska ut någonstans och, eller om man ska ha den här under en hel dag, om man vill lukta gott under hela dagen, om man vill kunna känna den, så kan vi ju kanske rekommendera att man får köra en atomizer. Lite tips från coachen, kör en liten atomizer, en miniflaska. Det finns på nätet, bara söka på den, eller så kan ni köpa en prov av någon annan parfym, och sen när den är slut kan ni bara skölja ur den och spruta er egen parfym. Skulle vi då rekommendera den här doften, Armani Code Colonia? Jag skulle säga absolut. Ganska säkert kort känns det som. Den är inte vansinnigt dyr och hem hos många. Den är väldigt säker, jag vet man inte riktigt vad man ska köpa. Eller står i valet och kvalet. Exakt. Så är det en ganska bra ingångsparfym i alla fall. Som många tycker om. Ja. Speciellt tjejer då. Mm. Och det är väl det man, som är viktigast för killar i alla fall. Det är vår conclusion på denna gången helt enkelt. Ja. Så att tack så mycket för att ni tittat. Och prenumerera på kanalen, så ses vi nästa gång. Hej! Ja.